här allt han är här. Han har skateboard. Många barn tycker han är cool för att han kan kickflip. Och det är liksom inte hans fel. Han har inte valt att kunna kickflip. Alltså, ja. Han bara ska. Alltså, det är inte Alex fel. För han vill ju kunna kickflip. För... Nej, vi skiter i det här.